Joån, mest känd för sina öringar, och det öringssafari som genomförs under hösten. Men på våren, när luften är fylld av fågelsång och vitsipporna står i full blom, björklöven är det stora som musöron, och längs åkanten har det första strutbräken precis börjat att skjuta skott. Då vandrar den vårlekande vätterherren upp i bäckarna för att leka. Till att börja med syns bara enstaka, stora mörka skuggor glida omkring i vattnet. Efter några dagar samlas herrarna i små stim. Hanarna jagar varandra i försöken att få det bästa reviret. Harrens kännetecken är den stora och färgsprakande ryggfjädern. Harren i Vättern är Sveriges sydligaste naturliga harrbestånd. I Vättern blir harren sällan över 50 cm lång. En 50 cm lång harr väger cirka 1 kilo. Den livnär sig främst på insekter, kräftdjur och snäckor. Harren blir könsmogen vid 3-4 års ålder. Vid parningen trycker honan ner gumpen i gruset och lägger rommen. Samtidigt sprutar hanen mjölk över rommen och befruktar äggen. Högleken inträffar i slutet av april och början av maj. Strax före högleken, innan harren har släppt rommen, elfiskar Länsstyrelsen i Jönköping harr för romtäkt. Harren bedövas med elektricitet och fångas upp med en håv. Den placeras sedan i en plastbalja med vatten. Syre pumpas in i vattnet. Syrgashalten kontrolleras kontinuerligt. Jajamän! Vad har vi på stålen nu? Välkomna komma in till liran. När man har fångat tillräckligt många herrar mäter man och väger fisken. Men då kan vi släppa in lite till de här, så släpper de stå här i ogla. Ja. Mikael Bergström från Länsstyrelsen sköter längd- och viktmätning. 435. Hoppas, ska ni lägga ut sen också? Massa rom och grejer. 395. Då ska vi snabba oss lite. Och sedan koll så vi inte är ute och cyklar. Helt rätt. Här är det Per Karlsson från Källefalls fiskodling som kramar fisken. Det är sånt som kallas för kulsprutevälling när den är på toaletten. Det ligger mycket utanför Per. Oj, vad mycket rom det ligger där borta. I din lördag. Eller fel vinkel. Bra jobbat. Det blir lite. Ett fjällprov tas också från fisken. Alf Hultqvist från Vätternakvariet i Motala tar hand om fjällproven.
Hur lång tid tar det att få besked på fjällprov och sånt? Det beror på när de tar dem där uppe. Nej. Nej. Ett visst antal och så kör de då. Hans-Göran Hansson från Joåns fiskevårdsområdesförening 410. står redo med kameran för dokumentation av fenskador och annat på harren. Alltid någon. Då sitter du bara så alltså, felskadebedömning har du fisken hela tiden med och säger du sen är det färdigt. Fisken märks med en floyd tag, eller T-märke som det också kallas. Märket har ett identifikationsnummer och adress till sötvattenslaboratoriet i Drottningholm. Beatrice Hallenius från Länsstyrelsen sköter sekretariatet. 7 deciliter hade vi totalt och det blev 7000 romkorn. Vi mätte ju på mätbrädan, det kan vi göra igen. Hur många romkorn som När man samlat in all information om de fångade harrarna befruktas rommen. Man får då svälld rom. Sväller rommen när den kommer i kontakt med mjölken eller när den kommer i kontakt med vattnet? Med vattnet. Man mäter volymen på rommen för att uppskatta antalet romkorn. Det här året fick man ihop lite mer än 7000 romkorn från 7 föräldrapar. En liten del av rommen sätts ut i några vättebäckar. Detta för att stärka beståndet eller återintroducera harren i bäckar där den har försvunnit. En del av rommen räknas och ett bestämt antal romkorn läggs i kläckningsboxar. Dessa boxar placeras i utvalda vättebäckar. Det här gör man för att studera kläckningsframgångar och yngelöverlevnad i bäckarna. Resterande rom kommer till Källfalls fiskodling. Här placeras rommen i romglas och hålls svävande i vattnet. När rommen svävar i vattnet får alla romkorn tillräckligt med syre. Rommen behöver 180 dygnsgrader innan den börjar kläckas. Om det är 10 grader i vattnet börjar rommen kläckas efter 18 dagar. Ynglen är 12-14 mm långa när det kläcks. Harrynglen har en liten gulesäck och börjar äta redan efter ett par dagar. När de har växt till 20-25 mm längd kommer ynglen att planteras ut i en eller flera vättebäckar. Harrynglen följer sedan med vattnet till ett yngelkar. Här matas ynglen ett par veckor för att öka överlevnaden när det sätts ut i bäcken. Det kallas då för inmatad yngel. Det är lite grann vatten. Det kallar ju akvaristerna för att man koppar in fisken. De har en kopp. Här är det Half Hultqvist från Vättarnakvariet i Motala som sätter ut inmatad harryngel i Sjöhammarbäcken. Utsättningen är ett försök att återintroducera harren i bäcken. De jobbar lite mot strömmen, men de är vana att simma mot strömmen i odlingen. Så att förhoppningsvis är de vältränade. Det är nästan 3 500 yngel som sätts ut det här året. Ynglen stannar bara några veckor i bäcken innan de vandrar ut i Vättern. Förhoppningsvis återvänder en del av harrarna
efter 3 eller 4 år i Vättern för att leka i bäcken. Då har man lyckats med återintroduktionen.